Välkomna till Stugans Champions League i samarbete med Unibet. Så har jag med mig Adam Pärleroth, Sargon Röja, Bengt Sonner heter jag. Och nu ska vi slakta Champions League återigen. Vad säger ni, gubbar? Ja, det är klart. Ja, precis. Precis. Nej, men jag säger så här. Nu börjar det bli Champions League på riktigt. Alltså, nu kan man väl säga att allt som har varit bakåt har ju varit en transportsträcka. Och nu blir det så här riktigt fina tisdag och onsdagar med riktigt högkvalitativa matcher alltså. Mm. Man ser fram emot det när det är kvartsfinaler. Nu är de tyngsta lagen kvar. Och då har vissa till och med åkt ut. Det är ovanligt att inte se Barcelona i en kvartsfinal till exempel. Men man ser fram emot det. Men lätt blir det inte. Nej, det är tufft så här sent in i turneringen. Precis. Det är det absolut. Men jag tycker vi har varit starka på Champions League. Och vi kommer faktiskt göra en liten... en extra bonusgrej här. Vi har Adam med oss. Adam är ju faktiskt en av Sveriges främsta, kanske Sveriges främsta Europa League-specialister. Ja, precis. Exakt så är det. Så att vi kommer att gå igenom lite snabbt Europa League-matchen också. Efter Champions League-matcherna. Så det blir grymt blir det. Och vi kör ju stream som vanligt tisdag kväll. Alltså... Vi startar ungefär 19:00 brukar vi starta. Och sen kör vi lite Kahoot, vi kör lite gött snack. Och sen jobbar vi in lite spelidéer. Någon Unibet dubbel kanske. Och har det ett jäkligt trevligt på Twitch där. Och även på Unibets hemsida ligger den uppe. Så att join oss där i tisdag kväll då. Yes. Kör vi onsdag kväll med? Nej, tisdag kväll kör vi. Däremot så är det ju nästan som man är sugen på att köpa torsdag. Det tycker jag. Ja, precis. Men bara jag får ledigt där onsdag kväll, för då går topplocket här hemma och då ska jag inte vara med på någon bild. så är det alltid. vi går igenom matcherna en efter en helt enkelt. Det blir 8 matcher totalt sett och se vad vi hittar för spelidéer. Vi var inte helt överens här inför snacket. Så att vi kanske kommer närmare varandra under magasinet. Real Madrid möter Liverpool 21:00 på tisdag. Vilka matcher egentligen här på tisdagskvällen vi får vara med och streama. Den här matchen är ju helt osant fint. Fin. Och vad tror ni? Nej, som sagt, man har ju tittat på den här, man har ju vetat om sen lotten kom då att de här ska mötas, och sen har det ju skett en del. Båda de här lagen vann sina genrep med 2-0. Tycker båda lagen imponerar på olika sätt liksom. Det här med Zidane och Real, jag har ju inte tyckt att de egentligen är så bra som vi är vana vid. Plus att de har ändrat sättet att spela fotboll på jämfört med propagandafotbollen som Real en gång i tiden spelade. Mm. Nu är det hårt arbetande spelare och ändå får de med sig resultaten. Nej, alltså kvalitetmässigt med Liverpools offensiv, den är fruktansvärt farlig. Sen är det ju fortfarande den centrala backlinjen där som med Kabak Phillips som kommer vara frågetecken även. Jag tycker ju han Phillips känns bara iskall, men det kommer alltid vara ett frågetecken. Jag är imponerad utav Real Madrids vår här ändå. Alltså, och det är väl att de här gamlingarna, eller ska vi kalla dem gamlingarna, men de här rutinerade tunga mittfältet de har kommit igång. Tyckte man märkte det på bortaplan där direkt mot Atalanta att nu fick de ett rött kort med sig, men även tidigare än det, så just det här lugnet, rutinen, uppladdningen nu inför Champions League. Zidane får igång det här gänget. Ska det bli ytterligare en titel bara för att han är så fruktansvärt bra på att matcha de här stormatcherna? Det är så sjukt imponerande. Tittar man preliminärt på startelvan så är det ju det här laget, de här spelarna som var med när de vann 3 år i rad, då är det ju väldigt, det är Modric, Casemiro, Kroos och sen Benzema. Och det är de 4 som jag tycker har burit det här nya Madrid med sin rutin och tungt mittfält. Ja,
men samtidigt, nu är det ju verkligen en utmaning som heter duga liksom. Och sen tycker jag så här ur ett spelperspektiv att jag är lite besviken att se att Liverpool då, att marknaden redan har kommit i fatt här liksom och gjort dem favoriter. Ja, det tycker jag är ganska skevt. De är favoriter borta mot Real. Ja, alltså, vad har vi för status på Ramos? Ramos är out. Han är helt out alltså. Ja, helt out. Ja, det är väl därför det sjunker som det gör då. Mm. Men alltså, jag ser ju, det känns egentligen som att det är två stabila lag, men det är så mycket skador defensivt på bägge lagen, så det känns som att det kan springa iväg lite det här. Alltså i mål tycker jag. Jag tycker det alltså. För att Benzema mot den korplinjen som står där i Liverpool. Alltså den här Kabak, han kommer ju slå knut på sig själv i den här matchen. Och samma sak åt andra hållet. Liksom om Jota nu är frisk och Salah och Mané mot en backlinje utan Ramos. Alltså jag tror inte att det här kommer bli så tillknappt som många tror alltså. Ja, okej. Okay. Ja, det är intressant. För jag satt och tänkte också väldigt noga på hur kommer den här matchen att bli liksom. Och jag har respekt för den här marknaden. Och jag kände dock att ser man sett till hur säsongen har sett ut och att det spårar liksom inte ut i några matcher. Det som kanske jag har med mig är att det här med VAR kanske liksom plocka bort 4 mål. Att du sitter efteråt och tar upp just det. Men för helvete, det vart ju 4 mål. jag är orolig för att jag tycker liksom matcherna, vad fan, tar i alla matcher de spelar på slutet. Vad fan, det är ju 1-0, 2-0, 1-0. Likaså Liverpool, tänkte jag säga. Det beror på men det som är häftigt med den här matchen. Jag tror inte kommer bli mål på samma sätt. Utan för, anledningen till att jag inte tror det är att jag menar, försvaret utgår ju lite från mittfältet, modern fotboll och defensiva mittfältet och så vidare. Och får man tillräckligt med stöd så från mittfältet så behövs inte så jävla bra backar. Det är lite så. Vissa backar, man kan backa sig sjukt bra ut bara för de har sådana magiska defensiva mittfältare. Så menar fasen liksom... Så är det absolut. Försvarslinjen liksom. Men båda lagen, det här kan vara just nu kanske de två starkaste mittfälterna liksom, om man tar bort City. Det är ruggigt starkt mittfält på Real Madrid, men även på Liverpool. Och det har man ju sett hur de har kontrollerat matchen senast mot Arsenal. Det var ju liksom, Arsenal var ju inte över halva plan på 90 minuter. Vi pratade lite om detta innan, men du kan inte jämföra det här Arsenal med Real Madrid. För det här Arsenal, det är ett skämt vissa matcher alltså. Mm. Den här matchen var bland det värsta jag har sett. Det var ju som om de inte ens försökte från början alltså. Jag tror att det beror på att Liverpool är så starka till stor del. Men de är så pass mycket tyngre och när inte de här spelarna, offensiva spelarna i Arsenal som är lite pojkslingliga liksom, när inte de får det här utrymmet de är vana vid mot West Bromwich och så vidare, då händer det ingenting bara. Och samma sak, och det sa vi samma sak att Leipzig underpresterar, sa vi ju senast i Champions League. Ja, det kanske de gjorde, men det beror på att de är uppätna utav Liverpool på många sätt. Och sen är fronttrion i Liverpool är ju extremt starka. Och när det stämmer för det, och det har de inte gjort den här säsongen, det måste man ändå säga, att den här fronttrion i Liverpool, nu är Jota tillbaka, och när Jota är tillbaka då har det ju varit, ja, Jota har ju varit sinnessjukt bra och viktig, men för fronten i Liverpool så har det verkligen inte stämt. Det har sett okej ut, men de har inte lyckats, de har inte tajmat allting, det har varit liksom fel i tajmingen, och vad det beror på, det kan jag inte säga liksom. För förra säsongen, då tänkte jag på det ofta, att allting bara stämde, bollen satt på läppen varje gång, varje inlägg, varje touch, varje så här kombination bara satt liksom, och det kommer det inte alltid göra, utan man har sina liksom perioder där det inte funkar 100%, och det har ju varit en säsong som har varit sån för Liverpool. Men med det sagt så tycker jag att egentligen båda lagen har ju varit så här, har vi ju sågat rätt hårt den här säsongen. Och nu så börjar vi höja bägge lagen.
Fast jag höjer inte Liverpool. Nej, jag tycker att du överdriver Liverpool här. Med... Ja. För Leipzig andra matchen. Mm. Väldigt dött Leipzig. Sen har de en seger mot Wolves med 0-1. Liksom nöd och näppe tog den sig över. Och sen visst senast nu då mot Arsenal. Men det var ett iskallt Arsenal. Iskallt. Jag tycker... alltså, hade Real haft Ramos här så hade jag verkligen trott på Real. Men nu när det blir förmodligen Militao och Varane möjligtvis då. Alltså Militao, han är ju... Ja, Nacho, han är kall då. Ja, alltså det är inga bra mittbackar. Och det är därför jag tror verkligen 100% på att det kommer bli mer chanser i den här matchen än vad jag tror att jag har läst att många andra tror. Men du tror på Liverpool ändå. Jag kan fastän inte backa den idén helt och hållet. Nej, jag tror på att Liv så här. Jag tror det här kommer bli det här är egentligen höjdpunkten. Ja, kanske på hela veckan. Alla matcher är häftiga, men det här är riktigt, riktigt häftig match. Och det här är två stycken matchcoacher som är svåra att slå. Jag tycker Klopp är fantastisk i viktiga matcher. Och det finns väl ingen, och har det funnits någon så bra coach i matcher som Zidane? Han har lyckats vinna 3 stycken Champions League-titlar. Och det var, många av gångerna var ju inte kanske när de var som bäst i Real Madrid. Men de lyckades liksom i viktiga matcher prestera på totala toppen. Alla spelare. Och, jag tror att det kommer bli en jäkligt häftig match det här. Och jag tror på Liverpool. Ja, jag gillar inte Liverpool som favoriter borta i alla fall. Så ja, det är väl oddset som är frågetecknet. Men jag håller väl också... Jag tror om jag skulle vara tvungen att bestämma sida så håller jag också... Jag tror att Liverpool kommer att kanske dra längsta stråt. Ja, det ska sägas. Det tror jag också. Över 2 matcher så tror jag att de drar längsta stråt. Men jag gillar inte Liverpool som favoriter borta. Nej, det gör jag inte. Mm. Men då har vi 2 stycken idéer här. Vad kul, Adam. Vi har helt enkelt pluslina, minuslina och över och under. Ja. Men alltså, hade jag varit tvungen att välja någonting så gillar jag över här baserat på att alltså bägge lagen har rejält sargade backlinjer. Där jag känner att bägge lagens absolut kanske viktigaste spelare, bägge kaptenerna nästan liksom. Nu är väl Henderson i sig kapten i Liverpool. Men det är för skakigt bakåt. Alltså, Kabak och vem det än är som hamnar jämte där. De är inte redo för det här. Och samma sak om det blir Militao där bak. Han är Bambi på hal is. Alltså, Salah och kommer springa runt han flera gånger. Den preliminära visar att det blir Varane och Nacho. Ja, men... Ja, nej, jag hade jag som du sa egentligen, hade jag varit tvungen att välja ett spel så hade det definitivt varit över i den här matchen. Men då får vi väl helt enkelt ta. Jag tar Liverpool och Janten säger pass. Ja. Ja. Ja, absolut. Det jag har svårt för det. Det är inte lätt alltså. Ja, det är häftigt. Det är häftigt. Det kan ju växa fram. Ja, det växer fram. Imorgon kommer du sitta där och jobba på streamen och ha ett högspel. Manchester City tar emot Dortmund. Och har vi information om var den här matchen spelas någonstans? Nej, det är just det, nu är vi där igen. Faktiskt. Ja, vänta, jag har det. Nu är det där igen, ja, precis. Att det... Nej, det är hemma i Dortmund. Hemma, precis. Nej, men eller i City. Etihad okay. Stadium. Det är lite lurigt där, för då får man hålla utkik efter att det inte blir de här ungerska matcherna igen. Men, vad tror ni här då? Det är ett City som har trampat igång. Jag vill börja med att dra en liten sån här, kallas det milstolpe eller? De här lagen, deras senaste Champions League-möte var för drygt 10 år sedan, eller 9 år sedan, 2012. Och 9 år är lång tid. Och utifrån de lagen som ska starta så har vi Gundogan i City som var med i den matchen fast i Dortmund då. Ja, just det. Och Hummel spelar även från start den matchen och är kvar. Och i City har vi en enda spelare som var med i det gruppspelet. Aguero då eller? Ja, precis. Ja.
Precis. Och det är häftigt alltså 9 år senare att vi som har troget följt Champions League och ser dessa gubbar nu var med 2021 här i, fast nu är det en slutspelsmatch, då är det gruppspel och då tog Dortmund 4 poäng. Ja, det var 2012 de möttes. Vet du vad som hände den Champions League-en? Ja, gruppen vann Dortmund obesegrade, det vet jag. Ja, vilka vann turneringen då? 2012. Ja, det kommer jag inte ihåg faktiskt på rak arm. Det var Chelsea. Ja, det var det året. Det borde jag fattat. Du borde fatta det. Var det året i finalen mot Bayern, när det var en kavalkad av chanser emot Chelsea i 120 minuter och straffar och allt möjligt, men det löste gubben. Ja, nog om det. Jag ska inte sväva in på Chelsea. Nej, men här jag vet, Bengan sa lite innan här. Jag vet inte, ska du börja, Bengan, för att du anser att City bara är bomb, eller? Jag funderar på, vi snackar lite överspel och sådana grejer. Alltså jag tror att City kommer slakta Dortmund över två möten. Jag tycker att det är bara så nu att de ser så jäkla starka ut, City. Ja, det tycker jag är intressant. Mm. För att jag håller med om att City kommer att gå vinnande över de här 180 minuterna och gå vidare. Ja, men det hjälper inte oss om vi ändå kommer fel på matchen imorgon. Så det handlar ju om att ändå liksom, för det där har hänt mig ofta, va, att man... Men är Dortmund ett topplag ens i Bundesliga? Nej, det är det jag skulle vilja komma in på. Jag tycker att de är extremt överskattade. Mm. För mig är detta en match där det är en man mot ett lag. Mm. Och det kan inte hålla liksom. Alltså om man går in och kollar på statistiken också, som det som Dortmund har gjort. Och nu trodde jag lite på Dortmund mot Sevilla här i bägge mötena. Och de gjorde en bra match mot Sevilla på bortaplan när de lyckades kontra sönder Sevilla. Hemma så tycker jag att det var, alltså, jag vet inte riktigt, jag var besviken på hur de såg ut där, och i ligan har det varit katastrof till stor del. Och jag håller med som ni sa, att över två möten kan inte se något annat än att City vinner, men däremot tycker jag att oddsen är mindre tilltalande här. Ja, men det är det jag vill komma fram matcherna. Till. Det jag ville komma fram till, Adam, att vi alla är överens om att City bör gå vidare, va? Men det är ju inte intressant marknad just nu att titta på. Utan här handlar det om att hitta vilket spel som sitter. Och just när det blir de här tuffa minuslinjerna och dessutom ett City så som de har uppträtt. Alltså det spelar ju ingen roll för dem om de är hemma eller borta. De kontrollerar ju allt som händer på... på planen liksom. Mm. Och med det sagt menar jag att vi har sett liksom när det är tuffare minuslinor. Mm. Det är fan ingen walk in the park bara och vinna med. Men så kommer det ju plötsligt matcher som slutar liksom plötsligt 4-1 eller 4-0. Men om man säger så här, vad spelar marknaden den här matchen? Alltså alla kan det här med City. Alla vet formen på City. Och precis som du nämnde nu, Adam och Bengan, att alla tycker att Dortmund suger. Alltså det är så jävla, jag menar, är det så enkelt att bara trycka City över och så är vi klara liksom? Bengan, ge oss en bomb för helvete! Nej, mitt spel här är, alltså jag tror på City absolut, men det kan vara så att, jag menar, minus en halv en tuff lina i Champions League kvartsfinal, så är det bara, och med motspelare som absolut kan göra mål i Dortmund, och det är väl det de har, men de är ju extremt alltså, vad säger man? Att de är ihåliga, Dortmund. Mm. Naiva. Det tror jag kommer... Jag har svårt att se att inte det blir minst 2-3 mål från City, vad som än händer i den här matchen. Och det, för att det är egentligen inte någon match. De lyckas liksom släppa till målchanser, alltså mot alla lag som de möter, Dortmund. De har liksom inget försvarsspel som är fungerande. Och då möter de världens bästa anfall i princip liksom. Och det som kan vara risken om man, men det jag tänker, jag vill spela över, och det här är liksom första mötet. Ja, det är över 3, det är 1,86 på över 3.
Jag tror att då får man ändå faktorn att ja, men det kan bli en sån, då kan göra en sån supermatch Dortmund där Håland bara gör två stycken drömmål liksom. Men City gör två mål. Det gör de. Och är det dags att plocka upp en repris på Mahrez hattrick kanske? Ja, det kommer han. Han är faktiskt preliminärt utanför startelvan. Ja, men det skulle inte förvåna mig faktiskt. Jag skojar bara där. Men nej, jag tror också det kan bli mål här såklart. Mm. Det här känns som en sån match som skulle kunna spåra ur hejdlöst eftersom att Dortmund, alltså deras sätt att vinna matcher är ju genom att göra 3-4 baljer känns det som. Ja, men precis. Och det är det som jag, det var lite samma sak som jag vet att jag spelade över i Sevilla, Dortmund första mötet, många som sa, men Sevilla är ett väldigt kontrollerande lag. Och det är ju City också, de är också ett väldigt kontrollerande lag. De nöter och nöter och nöter och nöter och det blir 2-0, 2-0, 2-0, 2-0. Men när de möter Dortmund, jag vet inte riktigt om det blir bara sådana matcher i varenda match. Kolla när Bayern möter Dortmund, 4-2, det står 2-0 till Dortmund. Släpper de in 4 mål efter att leda med 2-0. Och det är inte orättvist, de hade expected goal på 4 ungefär. Bayern i den matchen. Och när man leder med 2-0 så kan man inte släppa till så mycket chanser, så är det bara. Sen är det ju så här, ju mer vi fördjupar oss i det här, det finns en liten rolig grej som man måste ta upp och det är ju den här Jude Bellingham, född 03, 17 år, spelade för drygt mindre än ett år sedan i Championship och Birmingham liksom. Nu ska han rakt in mot City på mitten liksom. Tillsammans med Dahoud som heller inte har varit liksom han har växt fram i år lite mer i Dortmund. De har ju avbräck i mittbacken, Zagadou, Axel Witsel på mitten och Jordan Sancho. Alltså det är klart att vad fan, alltså det känns ju som att det är liksom alltså att det kan vara så här att vi, att man ska bara ställa in på City och över och bara luta sig tillbaka och jobba. Nej, men jag tror nästan det. Jag menar, kolla nu. Nu hade City en extremt tuff bortamatch mot Leicester. De roterade friskt, men de hade bra lag. Väldigt, väldigt bra lag. Ja, jag vill inte säga att de roterar friskt, men alla rotationer som City gör är ju fortfarande bomb, liksom. De promenerade igenom Leicester. Det var liksom hela matchen. Jag hade faktiskt spelat plus ett i den matchen på Leicester. För det, jag är imponerad av Leicester. Och Leicester är väl, kan jag tänka mig, hade Leicester och Dortmund mött varandra på neutral plan, då hade man ju tagit Leicester i den matchen. Och nu är det liksom, och de bara promenerade igenom Leicester. Och nu ska är de taggade i tänderna. Här är Peps stora uppgift. Ta hem en Champions League-titel. De leder ligan med 18 poäng eller någonting. Nu ska de bara vinna den här matchen. Men det enda som är lite bekymmer, det är ju att om matchen står 2-0 till City, då har man ju sett vilken jävla kontroll och vilket jävla sätt de, så bra är de. Så att de skiter i liksom vilka de möter. De spelar, alltså man förlorar mycket tid utav matchen genom att det hjälper inte att Dortmund är ett sprakande offensivt lag när de inte har bollen. Nej, men kommer de kunna liksom inte släppa till ytor, men de kommer väl bara springa runt på offensiva planhalvan och försöka pressa liksom. Alltså ska man kolla helt krasst bara på vad som har hänt de senaste månaderna, så har ju City har alltså gjort mer än två mål eller fler i 14 av sina 15 senaste matcher, och Dortmund har liksom typ släppt in lika snar. Många. Ja, nej, och det, dels det släpper in i princip varenda match, men också de sprutar ju in mål också. Ja. Så att rent statistiskt underlag, om man bara ska kolla svart på vitt hur det har sett ut de senaste månaderna, så känns det ju som att det ska regna baljor där. Det gör det ju. Men jag håller med Gigan, den enda faran är väl om City på något sätt lyckas possession stänga matchen om de leder. Men jag undrar om det går mot Dortmund, för de kommer lämna så mycket ytor som så att City kommer gå framåt ändå i så fall. Sen är det ju ytterligare en grej. Och jag menar, nu vann de här i ligan och har, jag menar att ligan är ju, det är ju inget, den är ju helt avklarad. Ligan är hämtad liksom. Inte en spelare på skadelistan. Alltså det är ju helt sjukt vilken trupp han förfogar över nu. Alltså det
Alltså, när vi har kommit så här långt in på snacket så måste vi nästan kunna ge folket en bomb alltså. ja, men jag tänker tre mål får vi pengarna tillbaka på. Det vill bara ja, köra. Men jag gillar faktiskt det nu när vi har snackat om det och när man har kikat lite här. Mm. Jag kan backa den med. Ja, kan det bli 3-2? Alltså kan man torska, kan det bli så liksom att det ändå blir ett uddamål bara, eller blir det? Kan man sätta linan också? Jag tror det är ändå Champions League och det här Dortmund är ett lag som kan göra sådana matcher där de bara spränger ut och gör allting perfekt och lyckas göra mål. Så jag tycker att övern känns lite bättre än handikappet. Ja, det håller jag med om. Ja, men då är vi lite hand i hand såklart. Liksom. Ja. Men då är vi helt överens. Snyggt! Då har vi två stycken. Kommer vi till på streamen så har vi ändrat oss helt imorgon. Så ska vi spela under och Dortmund. Och Håland skadad. Nej, det är bara... Men det blir grymt kul. Vi hoppas, och med det här sagt då, vi hoppas att de slänger upp nu. Är det ingen Unibet dubbel? Jo, Unibet special. Här är den. Har det kommit nu alltså? Här har vi Liverpool och Borussia Dortmund, City och Real Madrid tillsammans. Oj, här har du era bombgrejer här. Det bara spelar de här över 2,5 målen. Det bara kötta in. Vi får räkna på det där och sen får vi komma tillbaka till streamen imorgon. Vilken häftig grej också. Jag gillar när de gör så där, att de... sätter en med lite mycket högre odds också. Ja visst, det var riktigt kul var det. Jag saknar lite den här 5,5 linan dock som vi alltid sätter. Men de har lärt sig nu. Ja, de har lärt sig nu. Ja, men det går här då. Ja, den här måste man ju bomba för fan. City och Real Madrid över 2,5 tillsammans, Adam. Ja, det är ju bara att skicka in, panta in frugan och... Jag tänkte säga det med alltså. Spela ansvarsfullt. 1,65, ja, den är ju smaskig alltså. Ja, den är bra. Måste vara bra när vi räknar på den inför imorgon alltså. Ja, men det fixar vi. Och vi går in på onsdag då. Det var lite Unibet specialer också, men vi tar matcherna först. Och sen har vi Bayern mot PSG. Här är vi överens om att vi tror att Bayern vinner matchen och vi tror att Bayern går vidare. Men hur är det med Lewandowski? Nej, han är out. Lewandowski är out, ja. Han är helt out alltså. Mm. Han är out även i returen faktiskt. Ja. Och ändå känner ni er så trygga med att det är klart. Jag ska säga det varför. Va? Alltså, först och främst så såg man genrepet här som Bayern München gjorde mot Leipzig. Och det var en mycket komfortabel 1-0-seger. Alltså det kunde lika gärna kanske ha slutat oavgjort då, men nu gjorde Bayern målet, de kontrollerade. Återigen, den påminner lite om Leipzig mot Liverpool vängarna. Alltså Leipzig kom inte liksom nära mål. De försökte en del, men så att jag tycker ändå det var imponerande insats av Bayern utan Lewandowski. Så det här är ett bra lag med Lewandowski definitivt liksom. Men och å andra sidan tittar man på Paris genrep. Ja, det är fan katastrof alltså. Ja, jag gillar inte att Lewandowski saknas här om man ska gå in på Bayern faktiskt, men det man har sett av PSG sen Pochettino tog över där, det har ju inte varit bra alltså. Ja, men det var även innan. Man ska nog inte döma Pochettino, han har precis kommit dit. Han skulle behöva kasta ut Neymar och sex gubbar till liksom, va? Och, alltså, att ta över den här truppen. Det här är ju inget kollektiv, det är inget fotbollslag. Alltså, fy fan, alltså, jag tappar liksom energi när man pratar om Paris, för att stjärnor må de vara, många av dem, men att se detta lag gång på gång i tv inför miljoner människor, framförallt Neymar, Paredes, sådana här gubbar som de skiter fullständigt i den europeiska fotbollen. Alltså just det här, den här nivån, det är division 6-nivå för fan. De ligger under en random ligamatch mot något random fransk lag. Och det är röda kort och det är som i sandlådenivå. Och Neymar, han har ju tappat det helt alltså. Alltså det var ju en ligafinal så den var ju inte random faktiskt. Det var ju en riktigt tung seger för Lille. Ja, men man får ju inte bete sig som killen gör. Nej. Alltså, det var det. Det är ju han som ska vara ett föredöme. Han ska ju vara en stjärna liksom. Men det är väl det som är problemet.
Att han tycker att han är en stjärna för mycket kanske. Ja, men alltså, samtidigt är det ju så här att det är ju ändå den europeiska fotbollen som muntrar upp. När man ger honom ett lönekuvert på 4 miljoner i veckan, då blir man väl stjärna per automatik, eller? Det är ju ett systemfel i hela systemet liksom, vad fan. Det börjar med att den här killen kom till Barcelona i Europa. Och det var många frågetecken. I La Liga, de pratade om hans jävla, när han ska göra sina konstiga piruetter och ramla och falla. Det var ju debatt varje omgång alltså. Vilket ledde till att han inte orkade vara kvar i Spanien. Och så skulle farsan ut och bråka och... Fast det var ju liksom andra stjärnan. Det passar ju inte honom kanske riktigt, men det var ju den här nivån utav strul som har varit liksom, som har känts på slutet, har inte riktigt funnits innan, eller? Nej, nu har det eskalerat helt, för nu är hans enda tillsammans med... Ja, men sen han kom till PSG överlag liksom. Det var Cavani i situationen där. Cavani är världens finaste gubbe, skulle han hålla på och tjafsa med ungefär. Visst, helt overkligt liksom. Och Europa-fotbollen står och tittar på bara liksom. Varsågod Neymar, gör vad du vill, hur du vill. Alltså, det... Men vilken stjärna när han är som bäst dock? Ja, det är ju det. Får man ju säga. Och, men alltså, för grejerna, det är ju inget snack om. Det är ju ett kollektiv mot ett spretigt stjärnlag som ska upp här. Så att jag håller med om att Bayern är så pass bra så de bör lösa detta utan Lewandowski, men det har ju stigit kraftigt sen han blev bekräftad skadad. Ja. Och alltså hade jag varit Bayern-fan här så hade jag varit skraj. Alltså jag gillar inte den här matchen. Alltså om man ska titta och spela. Alltså. Jag tycker den är jäkligt oviss. Nej, jag lovar det, Adam. Man vet inte vad PSG det gör. Goretzka, Kimmich, Koeman, Müller, Gnabry, Sané, de kommer döda Paris. Alltså de kommer... Ja, jag förstår alltså, för det. Det här är... Ja, men om man tyska, går in då och kollar på... Maskinen. Ja, men oddsmässigt kan vi gå in och kolla på lite. Om man såg den matchen där PSG mötte Barca då. Så vi hade ju nollboll på Barca va, den matchen. Och jag tror tre gånger pengarna på rak. I paus mot PSG på bortaplan, Adam, stod de i under två gånger Barca. Det var total slakt i de första 45 minuterna. Nu var de men ju... du pratar om andra matchen nu, eller? Ja. Nej? Jo. Precis. Ja. Och även i första matchen så droppade något oerhört på Barca. Så gjorde de en väldigt, väldigt dålig match där och PSG gjorde en väldigt bra match och fick med sig allting. Det här känns lite liknande som den här City-matchen tycker jag på ett sätt. Att PSG är ett lag som, när det stämmer för PSG och de kommer ut med Mbappé och Gubbi. Mbappé kan ju trycka in tre baljer. Han är liksom deras Haaland. Men är det inte lite läge för han i en sån här match? Jag menar, Bayern är ju inte jättebra bakåt ändå. Absolut, det är det jag menar. Och det är exakt det jag menar. Att jag tycker att det här är ett riktigt bra, fint läge att spela Bayern. Jag tycker att det är ett väldigt bra odds. Jag tycker att det är ett bra läge att spela Bayern och vinna. Men det finns... han säger att det finns risker. Och jag säger att inget är 100%. Jag säger att det finns risker. Och där finns det, och det har vi sett. Vi har ju sett riskerna, vi har sett när Barca mötte PSG och vi har sett PSG göra vissa spotinsatser. Även i Champions League i somras så var ju faktiskt PSG rätt bra. De gjorde ju, det här är ju en finalrepris på finalen i somras. Och jag tycker PSG var bra, de var även rätt så bra i finalerna för mig. Men Bayern vann då och... det kan absolut vara så att de liksom, ah, men nu är det en riktig match liksom. De pallar inte gå runt och möta de här lilla, de här matcherna, de här lunken i franska ligan, de här divorna. Nej, liksom. Så det är klart att de tänder till lite extra, men det gör ju även såklart. Men jag känner spontant att av de fyra matcherna vi har framför oss så är den jag absolut svårast att värdera någonting i stundan läget. Så här kommer jag lämna helt och hållet till vad ni... Då säger vi bomb, etta, smack, vi går vidare. Nej, vi går inte vidare. Nej. En sista grej. Moise fucking Keane ska spela från start i denna stora match. Killen platsar för fan inte i Everton för ett år sedan. Det tar med fan inte klokt. Värvas till Paris med 10 superstjärnor runt omkring sig mot mediokra franska ligalag.
Det är klart som fan, till och med giganten skulle sätta en 20 pys för den positionen. Va? Och sen har vi faktiskt en spelare som har varit väldigt extremt viktig för PSG, som har hållit ihop det här laget, det är ju Verratti. Han spelar ju inte. Nej, precis. Han är out. Han är out. Det är jag säger han spelar ju inte. Han är out. Guje. Nej, men ta ni på er den Bayern-bomben där. Så ja, den kör vi på. Ja. Och fan, det här blir långt magasin. Det gillar vi. Vi kör Porto Chelsea, men den tar vi snabbt. Den bomb ja, tvåa, Adam. Va? Ja, nej, men alltså, hade vi inte räddat backlet i helgen hänt, så hade man ju känt att det här städas av enkelt. Nu får man ju lite så här kalla kårar, men alltså över två möten, det är en riktig platt macka de gör i helgen här. Jag tycker att Tuchel får ta på sig en stor del och Thiago Silva får ta på sig andra delen liksom. Men nej, alltså visst, Kanté är ju inte helt frisk kanske, men de ska lösa det här. Alltså det snackas ju om att... Upptäckte nu också att det är jätteavbräck för Porto att han Iranien inte är med. Ja, men han tog ju rött där och han har ju varit precis. Bra. Så att han, är inte han har varit riktigt bra, ja. Ja. Mm. Så att han är borta och sen så snackas det väl om att Pepe inte kan spela heller. Och det är ju ett monster. Oj, är det frågetecken på Pepe? Ja, det verkar inte som det. Han verkar vara... Men oavsett Pepe eller inte, det här ska Chelsea klara. Alltså. Det är inget att snacka om. Jag gillar det här. Helt plötsligt bara tror du på Chelsea. Senast då satt du och tvekade liksom. Jag fick peppa upp hela skiten liksom. Det har varit ett slakt mot AM i två matcher. Nu är du... jag vet, men det var för att Suarez står där. Du vet, jag klarar inte av att se honom. Men Adam, vad säger vi om att N'Golo Kanté är ju out? Ja, det finns en stor risk för det. Och då blir det väl Jorginho då som är... fruktansvärt dålig, men jag tycker alltså den matchen i helgen, att han någonsin får spela en efter den matchen han gjorde i lördags är ett skämt alltså. Men det är inte säkert du blir så, han kanske tar ner Mount eller något, eller? Ja, alltså min dröm är ju att han spelar Kovacic Mount där, för att Mount kan göra det som Jorginho kan. Han kan också slå tvåmeterspassningar, det kan alla fotbollsspelare i världen, men han kan också försvara och han kan driva bollen framåt. För mig är det obegripligt varför Jorginho liksom spelar. Han är skit. Men han kommer nog spela här, det tror jag. Men det är ganska intressant det här. Werner alltså. Får inte spela. Jo. Tror du det? Jag tror det. Alltså han sliter och kämpar. Eller så spelar han Giroud i den här matchen. Det är inte omöjligt alltså. Fan, vad skumt att de här i preliminära startelvan här. Han dissar både Giroud och Werner och har någon slags formation med Havertz, Ziyech och Mount. Ja, men det kan det vara med. För att den matchen när Havertz spelade i mitten där så spelar Chelsea väldigt bra. Det är inte omöjligt att han startar så faktiskt. Nej, han kan göra det. Ja. Jag gillar ju Chelsea. Men 1,80, alltså. Det var hämtat där. Och vet ni vad jag tänkte på mer det här? Nu blir jag lite överdriven här. Man blir för peppad. Men det här Chelsea utan Kanté, och även om det är så att inte Jorginho spelar då, så det är ju inte jättebalanserat defensivt, är det inte, utan det är ganska offensivt balanserat lag. Så att, och det är väldigt högt åt på över. Så att det är ju inte jätte... Men jag skulle ju inte säga att det är mer offensivt om Mount spelar för Jorginho. För Jorginho bara står där. Alltså han gör ju ingenting. Så att men det går inte framåt på samma sätt. Ja, men det funkar när han stod i Serie A och slog sina långbollar. Ingen satte press på honom. Men nu är han ju som en jävla kona alltså. Jo, men jag... Släng ut han bara. Ja, men han kom till Chelsea som assistkung liksom. Han fick se mackor på YouTube hit och dit. Ja. Grabben gjorde en assist första två åren, för han har ju inte spelat bollen framåt än. Nej, precis. Nej, det där tilltar honom också. Man ser så här när han får bollen. Sätt den då. Sätt den. Det kommer det värsta djupslöpning. Då bara han snurrar han ett varv och sätter ner till Rudiger liksom. Ja, exakt. Han sitter ihop med Rudiger. De står på varandra. Ja, fy fan alltså. Men det är fint då att du sågar dem. Vi får väl se lineups där. Men jag tror att han kommer säkert spela. Jag tror ändå. Jag är extremt pessimistisk i Chelsea generellt. Men det här löser de alltså. Det, alltså Porto är kul, men de vann mot ett Juventus som är ruskigt under isen. Ja, det tar slut här. Ja, och det är faktiskt så. Jag har sågat Porto hela säsongen, men ja,
så fick vi lite fel där mot Juve, men om man går in och ser alla matcher som Porto har spelat, även mot Juve, de fick två stycken mål på ett, alltså självmål och klantgrejer, och sen så och en random fuskvarstraff som var helt sinnessjukt. Det här med straff har vi snackat innan om det. De bara får en straff liksom. Och Juve skulle ha haft en solklart... Alltså, det mötet var ju väldigt... Det var ju en outlier, eller vad säger man? Att de gick vidare. Det ska de inte göra. Och då var Juve dåliga. Riktigt dåliga. Nej, det ska vara klassskillnad här. Det, ja. Så är det bara. Ja, så är det. Och... 1,80. Vi kniper det, trots att det är lite pressat så kniper vi det ändå. Och går till Adams... Vad sa vi innan? Att det är veckans handgranat. Ja, men Adam är ju faktiskt Europa-ligspecialist och har pluggat på den här kuppen. Sett alla matcher hela säsongen. Ja, men det är fint. Så är det inte, men jag är övertygad om att Slavia Prag till 6 gånger pengarna mot Arsenal är bra. Det är jag alltså. Bara öppnar den. Den öppnar ändå 7,70 så den är ju på väg neråt. Men ja, vill Louis är out? Ja, det är mycket som talar för att han är out. Jag tror han inte är att det är out. Han är out. Är det bekräftat? Ja, det står... Okej, det är inte klart menar du? Eller? Här är han out i alla fall. Men vi får se då. Ja, oavsett, alltså... Jag tycker inte det finns något som motiverar att Arsenal ska stå så här lågt. För det är ett lag som... Det är ett nytt lag som går ut på plan varenda gång rent inställningsmässigt och prestationsmässigt. Men du vet aldrig vad du får. Arsenal, en katastrofmatch mot West Ham. Fullständig katastrof. Och sen blir liksom hyllades Arsenal för att de gjorde en bra upphämtning. Men det var West Ham som bara... chokade den matchen. Alltså, de föll ihop fullständigt. Innan ja, dess då, ja, jätteskum insats efter deras 3-0-mål. Och sen torsk mot Olympiakos innan det. Liksom, det är inget bra lag det här Arsenal. Det är verkligen inte det. Det är liksom inte oförtjänt att de ligger på 9:e plats. Jag skulle säga att det är överkant hur det har sett ut stora delar av säsongen. Ja. Och så absolut. Har vi liksom... Prag som redan slått ut Leicester som förmodligen alla vet och som krossade Rangers som ändå liksom har krossat hela sin liga. Det är väl inget jättebedrift men det är ändå ett Rangers som har varit riktigt bra i år. Och Prag spelar på ett sätt så att jag vet hur det här kommer bli. De kommer inte visa någon respekt för Arsenal. De kommer spela så fruktansvärt obekvämt och jag tror att Arsenal är illa ute. Det har jag sagt hela tiden. Och Luis borta som ändå på något sätt blivit ankaret i Arsenals mittlås. Och de ska in med holding där eller någon annan, något annat träben. Alltså det här, de är illa ute här. Dessutom i ligan, även om det är en inhemsk liga så är det ändå en imponerande stat. Liksom. 25 matcher, 20 segrar, 5 oavgjorda, 0 förluster. Det här är en maskin alltså. Det är en maskin. Liksom. Det är en maskin. Det visar de ju faktiskt redan förra året i Champions. Ja, precis. Alltså, vi har ju ett par roliga spelare också i Arsenal, inte bara Luis, utan ett par spelare som nu har du ju sågat Arsenal ganska hårt här, men det är ett par spelare som har gjort ganska bra. Tierney, Smith Rowe och Saka är alla tre borta. Tierney gick väl ut skadad sen. Ja, alla de tre är alltså borta, tror jag. Och det är ju deras nyckelspelare i år, liksom. Ja. Då ska Viljan in där och svänga på fluffet igen liksom. Nej, alltså jag tror han torskar. Jag tror att de torskar den här hemmamatchen. Nu gillar jag ju inte Arsenal, men jag tror verkligen det alltså. Jag tycker att 6 gånger är jättebra odds. Ja, men då vi lyssnar och så får vi se vad vi gör sen på torsdag, men ja, men jag kan väl gå in och backa upp här, men att jag liksom försöker hålla med, alltså ännu bekvämare då att spela till och med mainlinan då, alltså pluslinan, det är man lutar sig tillbaka och för just 6 gånger, det vet vi ju om att ändå är, det är stor risk liksom, det måste göras ett mål mer. Ja, det är ju en jätterisk såklart. Men att man får plus 1 liksom, det är ju helt va? Ska detta Arsenal slå detta Slavia som inte har förlorat en match i år med 2 bollar, det finns ju inte liksom. Jag kan inte se det, men nu slutar det väl med 7-0 till Arsenal bara för det. Nej, men, för fan. Nej, men det är ett lag som flyger fram, har luft under vingarna, liksom enormt självförtroende mot ett lag som är helt sargat. Saknas han? Saknar de en nyckelspelare i Prag inför den här
han är bra alltså. Det jag undrar om det är så alltså. Är det han? Nej, han spelar. Han och Lajinka. Nej, han spelar. Han spelar. Fy fan, de är fina. Stansi och Kucha. Fy fan. Mm. Men ja, hur ungefär 2,50 på plus en halv kan man få, eller 1,90 på plus ett. Så alltså, det är kul. Och, bara på att tona ner det. Det är klart man inte ska lägga in livet här. Utan det är ju ett jättehögre spel. Men jag tror att Slavia vinner den här gången, den här matchen, fler än 1,6. Alltså, jag tror det. Ja, men det tror jag. Det är vi ju helt överens om att det är för högt. Det tycker jag verkligen. Det här är ju intressant också. Varför är det så, Adam? Varför är det så? Är det inte för att man återigen då, många som spelar på ett historiskt Arsenal, Arsenals varumärke. Vi fastnar i det, gör vi liksom, när det pratas om när många som inte kan allt om fotboll ser Arsenal mot Slavia Prag, kioskgubbarna. Mm. De plitar ner ettan och så bara skrattar de hela vägen liksom. Om jag får vara lite klassiska djävulens advokat här och ja, men det får det vara för och gå emot det alltså, där man kan säga så här, ja, jag håller med om mycket det ni säger. Jag håller inte riktigt med om att ni sågar Arsenal så hårt som ni har gjort. Jag tycker inte att de har gjort ett par bra matcher. Däremot så kanske jag hypar dem lite efter de slaktar ju Spurs där, men man kanske inte ska liksom, med tanke på hur Spurs har sett ut, så kanske man ska tona ner det lite. Men de har gjort ett par lite bättre matcher nu på vårkanten. Och sen är det ju också så att det vi har sett utav Premier League jämfört med de andra ligorna, nu är det ganska hårt att säga så, men Premier League lagen i Premier League har gjort det väldigt, väldigt bra i Europa också, och det är en tuffare liga, och det är väl världens bästa liga nu utan, alltså det är väl nästan så att man inte kan jämföra liksom med resultaten i Europa i år i alla fall. Nej, när Arsenal kommer ut och möter ett, även om Slavia Prag har slaktat allt i ligan, så är det ju helt andra, att nu kommer de och möter ett Arsenal som är van vid ett annat tempo, van vid ett annat skulle kunna vara det som även om man går in på det, men samtidigt är det här för Slavia, så är det ju en VM-final. Nu är ju Arsenal all in såklart också, precis. Men för dem är det ju VM-final den här matchen. Det blir så en häftig match. Alltså. Men vad skulle... Jag tänker så här... Du nämnde här att Arsenal har gjort en del bra insatser. VBA gjorde ju en fin insats mot Chelsea i helgen liksom. Ja, nej, men jag tycker att de har sett lite bättre ut i alla fall senast. Jag var den första som såg det här laget liksom. Jag vet inte hur hårda man ska vara. De slog även Leicester med 3-1 borta. Helt okej insats. Leeds slog de stort och gjorde en bra insats. De har gjort ett par helt okej insatser. Sådär och... Jo, men jag tycker det beror på vad man har för krav på Arsenal med. Alltså frågar man deras egna fans, så ska de ju vara en storklubb, ett topplag. Och det är de ju så långt ifrån som man kan komma, känns som just nu. Man kan jämföra dem lite med Chelsea från förra säsongen, fast sämre. Nej, Chelsea spelar helt ur. Det var akademiår och vi tog en Champions League-plats. Så det går absolut inte att jämföra. Men bara kort liksom. Deras två bästa försvarare saknas troligen. Saka borta. Liksom, det är nyckelspelare som saknas. Aubameyang är iskall. Jag tror att det är slagläge för Slavia. Iskall. Ja, men jag går med på det här spelet. Det blir kul att kolla på den. Jag vill som avslutning vill jag säga att jag gillar Ajax mot Roma här. Det är 2-10 på Unibet. Det är ganska högt och fint odds också jämfört med marknadsodds. Nej, Ajax, även om vi snackar om att de har förlorat en hel del spelare, så det är ett lag som bara fylls på. Det finns en oändlig källa med spelare. Ja, de är sjuka på det där faktiskt. Det bara ploppar upp nya talanger hela tiden där. Ja, och de gör liksom bra insatser. De slaktade faktiskt här Young Boys över två möten totalt. Det är ett lag som trampar på det, som går som tåget i ligan. De har vunnit ligan. Det här är extremt viktigt såklart för dem, och laddade. Roma. Jag vet inte vad man ska säga om Roma. Jag tycker att jag tror att de är ett sämre lag än Ajax. Kanske ett klart sämre lag än Ajax. Och jag tror att det här 2-10 är för högt odds bara.
Ja, men det kan det vara. Alltså Roma är lite ett hopaplock av lite övervintrade gubbar, känns det som. Det är en Seco, en Pedro och lite sådana. Ja, sen saknar de ju faktiskt två av deras största stjärnor just nu, får man säga, i Zaniolo och Mkhitaryan. Så att det här är bra spelvängar, tror jag. Mm. Ja, men den är faktiskt spännande. Jag kan hålla med om det. Ja. Och sen så, om vi ska ta de två sista matcherna lite snabbt, så tror Nej, jag väl att... Vi måste ta en snabbis med de två sista ändå. Det är charmigt med Soldado i Granada som ska sänka United. Men det gör de inte, va? Nej, det ska väl inte nej, gå. Det gör de inte. Det gör de inte. Sen kan de lyckas ta kanske en pinne hemma. Det ska inte vara helt... Ja, det är så att United här, om man såg dem mot Brighton, så var ju Brighton totalt sett minst lika bra som United och borde fått en straff. VAR kom in och nej, vi vill inte ge den här straffen mot United just nu, trots att han liksom, det är den klara straffen han någonsin sett i mitt liv. Det är en saga detta med Maguire och VAR, alltså. Vet du, ja, jag tänkte säga det. Vet du vad jag tänkte säga? Jag tänkte säga så här: hade det varit Lindelöf eller Bailly som orsakade den situationen? Ja, det börjar ju bli oförklarligt detta snart, alltså hur han kommer undan hela tiden. Jag fattar inte. Han gör det ju snyggt, som bara så här viftar bort det typ så här. Han gör det, men det ska ju inte gå att göra snyggt när det finns kameror. Alltså, nej, men så fort man ska vifta i England, är du med? Man ska säga stand up you fucking då får man ingen straff emot sig. Det är så man måste göra. Man ska inte verka skyldig. Man ska bara så här, man ska verka som att det här är en gubbe som filmar. Då blir det ingen straff emot. Ja. Ett riktigt rån var det, alltså. Ja, nej. Man blir bara förbannad när man tänker på det, alltså. Men jag säger ju lugnt och fint så här då. Nu hade ju United spanslag i senaste matchen, men jag tycker man får glömma bort den lite. Sociedad var helt ur isen i det här första mötet. United gjorde en perfekt match där de satte allt och det rann iväg, va. Men att United ska stå 1,60 borta i dubbelmötet, jag skulle vara försiktig med att spela. Ja, raka gillar inte jag. Eller? Nej, nej. Jag skulle vara försiktig där. Jag gillar de här pluslinjerna. Alltså. Sen är det ju klart att det inte heller jätteklart att Granada går ut och gör en. Men jag gillar pluslinan ändå någorlunda. Nu tänkte jag på det här som vi snackade om innan, att det här med överunder, att blir inte det här en tight match? Jo, det här luktar under. 2,25 lina liksom, bara 100%, alltså, ticka 0-0 och man går vidare. Det kan jag liksom garantera. Båda lagen kommer att vara jättetajta. Det här kan ticka 0-0 länge, alltså. Länge, länge. Vi får en 98 på under 2,5. Eller 2,25. Det är bara att hämta. Är det? Hämta. Man säger alltid bara, hur är det vi gör nu och säger att vi ska hämta? Nej, men det känns som att 1,74 på under 2,5. Det känns som att det är ett fint spel. Mm. Ja. Ska vi avsluta då med sista matchen här? Dinamo Zagreb mot Villarreal. Den här får ni ta. Det var veckans tröttaste match. Kan vi... Ja, det tycker jag inte. Jag tycker att den också har sin charm, alltså. För de som gillar Zagreb, som får man ju ändå säga att de ändå någonstans gjorde en bragd. Ja, det får man väl faktiskt nästan ge dem. Det får man göra faktiskt. Vända 2-0 liksom. Det är ju väldigt ovanligt att man går vidare efter en 2-0 förlust i första mötet. Och här, ja, Villarreal är bra. De kommer säkert att gå vidare över två möten. Men med det sagt så tror jag inte att man bara kan spela tvåan är heller, va. De är mycket, ja. Det är samma sak, Slavia Prag, Zagreb, Granada, det är ju lag som har tagit sig hit, alltså. Det här, fotbollen blir bredare i Europa. Det är inte längre bara de två, tre största länderna som under så har det jämnat ut sig mycket nu, alltså. Så att jag tycker att det är intressant med. Jo, men den lite småmiss, han Orsic i Zagreb är ju, han är ju riktigt bra, alltså. Ja, visst, de har fina gubbar, alltså. Ja, så att han har varit kul att se i en lite större klubb, men vi får se. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga om den här matchen riktigt. Jag har för dålig koll på Dinamo Zagreb överlag, så att det ja, känns bara. Vi passar det så länge, får vi plugga på ännu mer om den matchen, och sen så får vi säga att vi ses imorgon tisdag. Vi spelar in det på måndag. Vi ses på tisdag. Jobbar lite Unibet dubblar, jobbar lite gott snack, och
på Twitch streamar. Ha det gött allihopa, så ses och hörs. Hej!